11-12. Eller 11-08 i matte 3. Si. Okej. Elva-tolv. Ge ett exempel på ett undergradspolynom med tre termer. Så har vi A här nu då. Undergradspolynom med tre termer. 4x upphöjt till 2 minus 2x. Addera med 15. Då är det har vi undergradspolynom. Den högsta graden är 2. Det är B. Här B. Två termer. Det är fortfarande undergrads. Det finns olika sätt. Kan göra. Så vi har negativ x upphöjt till 2. Adderade med 10 till exempel. Eller 4x upphöjt till 2 minus 2x. Det är också två termer. Så det finns oändligt många lösningar på den här frågan. Även i A. Jag kan säga negativ x upphöjt till 2 minus 2x plus 25 till exempel. Det är också undergrads i tre termer.